Veckans Sparpod, gästas av Christoffer Dier. Vi pratar bitcoin och fullt fokus på den där kryptovalutan. Vad är det egentligen som händer? Varför kan priset både kraftigt stiga och falla? Och framförallt då, vad ska man tro om framtiden? Detta otroligt spännande fenomen det gräver vi djupare om i veckans Sparpodden. Nu kör vi igång. Välkomna till Sparpodden och jag säger välkommen tillbaka, Christoffer Tackar, tackar. Du eh, har ju varit med här i podden tidigare. Vi har pratat bitcoin. Ja. Nu är du äntligen tillbaka och vi ska prata ännu mer bitcoin. Ja, det får jag hoppas. Alla andra ämnen är fruktansvärt irrelevanta. <laughs> Oj! Ja, det, det, nu känner jag mig lite kränkt, men eh, låt gå för den här gången. Du är ju så här, när jag tänker på dig, så tänker jag att liksom, det är bara bitcoin som snurrar. i ditt huvud. ditt Va, Vad gör du utöver bitcoin? eller finns det någonting annat? Ja, någonting alltså Jag, jag lägger kanske 8 procent av min tid då på, på um, familj och i övrigt bitcoin. Okay. Jag så att, ja, jag är lite familj, faktiskt. Ja, lite utöver bitcoin. Ja, Men i övrigt så skulle jag inte säga att det finns något annat som är intressant just nu. Uh, du, du nämnde till exempel att, att ni har gjort en IPO. Ja. Och det, är intressant. Det, det, det är liksom men... Att Nordnet har gjort en IPO? Ja. ja. Men, alltså, det är liksom, jämfört med bitcoins... Det liksom ett finansiellt nätverk som bara kan, kan det hela finansiella systemet kan förändras. Ja så måste jag säga att det är ännu intressantare. Jo, men det är en intressant idé, och det är ju det som lockas med blockchain bitcoin, kryptovalutor och all, allt liksom sånt. Men det är ju drömmen. Vi är ju inte där än. Vi är ju ganska långt därifrån. skulle jag säga. Ja, Det håller jag i och för sig med om, men jag är ju så pass... Ehm... Hur länge kan du hålla den där drömmen vid liv? Då? För Du har ju ändå <laughs> pratat och tänkt om att de här bitcoinerna ska ta över det finansiella systemet ganska länge. Ja, jo, nej, Det stämmer. det stämmer. Men... men... I, tills jag dör, antar jag. Kommer jag nog gå runt och nog tro Det ja. uh, För att det det är verkligen, det känns genuint. Jag, jag känner man räknar liksom inte i, i kronor. En enhet för att hålla koll på saker är bitcoin. Det är liksom grundstenen i allting. Vänta, har du konverterats så långt? Så När du går och köper lite ägg i mataffären och du ska köpa liksom 12 ägg, vad, vad kostar de för dig? då? Det är Nej. inte liksom 10–15 kronor? Utan Nej. Alltså jag, jag, har, jag har ju kronor som en sorts referenspunkt till ens lilla vardag. Liksom. Ja. Men om man, om man ska faktiskt göra någonting, ett, ett större köp, exempelvis... Så För mig blir det en framtidsberäkning som säger okay, men om jag köper den här äh, saken som jag egentligen inte behöver, men vill ha just nu... Aha. Ska jag verkligen lägga... Och så räkna upp att bitcoin kommer gå upp 50 x till. Ja. i mitt huvud. En Iphone för 18 000? Precis. Det blir fruktansvärt. Då, då gånger den med 50 x är det verkligen värt det? Eller Borde jag inte bara sitta på mina bitcoins? Här, här ekonomer som tycker att man ska spendera pengar blir ju, Som lyssnar på det här, kommer ju, de får ja. håret i, i nacken. Men, men bitcoin är liksom en sorts um, grundsten i mitt huvud som är undervärderad något så enormt. Att det, det är ganska svårt att rättfärdiga någonting annat än att bara köpa bitcoin. Ja, men både jag och Sparpodden, lyssnarna gillar den mentala inställningen att skippa konsumtion och investera. istället- men sen kanske inte vi alla är lika övertygade om att bitcoin kommer gå upp fem, 50 gånger pengarna. Nej, nej, och det, det är Vad är det som gör dig så övertygad? Det är bara lo, det är logik. Alltså det, om man säger så här. Det finns 21, <laughs> <laughs> det finns 21 ja. miljoner stycken bitcoins och det kommer bara finnas det. Ja, ja. Det finns betydligt mycket mer miljonärer i, i världen än, än 21 miljoner stycken. Ja. Så att om vi, om vi alltså så vi säger att varje dollarmiljonär skulle vilja ha en bitcoin, så det går det liksom inte ens utan att, utan att bitcoin eh, rör sig rejält uppåt. Mm. Vi börjar se saker som att eh, institutionella... Eller säga, 2017 så hade vi vår peak och det var ju retail som, som fick FOMO, som du heter. De alla ville köpa bitcoin. Av, de hade ingen egentligen anledning att ha, köpa det, men de verkligen, de såg att kursen rör sig och de ville köpa bitcoin. Um, Idag är situationen lite annorlunda I form av att vi ser institutionella investerare som faktiskt har ett användningsområde. De behöver kunna hålla ett, ett värde som inte är, um, som inte är av oberäknelig liksom, inflation. inflation. Mm. Vi har en, en klassisk meme inom, inom bitcoinvärlden som, som heter money Printer go Brr. Och det är att Just nu så trycks fruktansvärt mycket pengar. Ja. Så pass mycket pengar att Vi vet ju inte vad... Vart tar det här vägen? Inflationen påstår de sig, rör sig inte, men mängden pengar som trycks är enorm. Ja, så tillgångsinflationen den, den rör sig? Definitivt. Precis. Ja. Och någonstans tar de här pengarna vägen. Så är det ju, vi har sett ja, In i det falle. finansiella systemet. Där, Precis. Så De som har tillgångar de har sett de tillgångarna öka i värde. Exakt. Och det här, så som, så som man har sett institutionella investerare som Um, ja, så som, som de resonerar, till exempel, är i, i, Microstrategys vd Michael Saylor. Han säger att jag vill inte sitta på cash, och speciellt inte med negativ ränta. Då kör jag hellre tillgångarna i någonting som känns tryggt över tid. Jag förlitar mig hellre på matematik, så som bitcoin är byggt. Ja. Ett, liksom, ren matematik. Istället för, och det här är ju inte bokstavligt talat men 12 gråhåriga män i ett rum som bestämmer, bestämmer någon ränta. Den typen av trygghet, ja. att kunna förlita sig på matematik Tillsammans med att det bara finns 21 miljoner stycken av en enhet gör att jag är ganska säker på att enheten över tid kommer öka markant i, om man mäter i det här som trycks i all oändlighet. Ja, okay, yeah. Så att jag skulle säga att det, det är bara logik. <hör> jag kan förstå argumentationen. Det jag, det jag har svårt att greppa är vad är det som gör att priset rör på sig. Jag fattar efterfrågan, men hur, hur ser jag den? Alltså en, en fördel med aktier är att det finns en orderbok och det finns ett avslutsticker. Mm. Jag kan liksom se vad som händer. Om någon vill ha den här aktien, då kommer jag se på köpsidan i order, orderboken att det händer någonting. Men hur vet jag det med bitcoin? Vad är det som gör att bitcoin har gått upp? idag? Jag kan förstå att man säger att det är för att det printas pengar. Men, men, men varför går det upp? Ja, alltså, först och främst, om man ska säga att för, för den traditionella... Investeraren... Så, så är ju bitcoin lite konstigt. Det är sant. Ja. Det, det är liksom ett, ett finansiellt nätverk utanför det traditionella finansiella nätverket. Och vi, vi diskuterade tidigare om en, en, en ny produkt som heter Bitcoin Zero. Just det. Som var, och den, den finns nu på Nordnet och Avanza. Och den, den finns tillgänglig. Men... Avanza, vad är det för Nej, dansa så jag. Ja, just det. Just det. Så Nordnet om man ja, kan dansa. Man. <laughs> men, men den finns tillgänglig och där kan du få din orderbok. Vill ja. du, vill du ha, det är en Bitcoin-produkt, ingen avgift. Du kan liksom få exponering mot bitcoin och så har du, um, har du köpt och du har en motpart och du har din orderbok. Ja. Så det finns det här, det här traditionella systemet som vi är vana vid. Få en sorts... Bitcoin börjar äta sig in i det systemet. Mm. Så det finns, eh, det finns sätt för gemene man att köpa bitcoin på ett vanligt sätt. Och Där kan du få din, din, din liksom referenspunkt och, och göra det på ett sätt som du är van vid. Men om man ska ta sticket ut till, till blockkedjan ja. så skulle jag säga att det blir på ett sätt tydligare varför, hur bitcoin eh, faktiskt har ett värde eller vad, vad det kan göra med det. För om jag köper bitcoin till exempel via en, av en annan person, då får jag det skickat till mig och jag kan verifiera den transaktionen personligen. Mm. För Bitcoin Zero till exempel, är, det är en bra produkt. och allt sånt där. Och här Om jag är på Nordnet och handlar där, då har jag gett er pengar och jag ber er exekvera en order och ni möjligen exekverar den. Och Det här är ett börshandlat instrument. så att säga. Det är För, därför den går via Nordnet. Ja. Ja, precis. Ja. Men, men jag kan inte verifiera det personligen. Nej. Utan det gör ni. Och sen, sen har vi lagar och regler som gör att det fungerar i det här landet. Självklart. Men bitcoin fungerar ju på ett annat sätt. Att Du kan, du kan verifiera det själv. Ja. Och det är det som gör att, att värdet i grunden tror jag kommer just från den, den möjligheten att, att verifiera allting själv. Du har liksom, det är ett öppet system för vem som helst att använda. Så även om du inte kan se orderboken och du kan inte... Det är, liksom, du, du kan inte, det är inte byggt på samma sätt som vi är vana vid, Nej. så ser man ändå på blockkedjan att det flyttas det alltså miljarder dollar varje dag i bitcoin och eh, efterfrågan bara är där. Du kan inte mm. mäta det, du vet inte vem, Nej. men den bara är där. Och Det är lite som guld. eller någonting. Vi vet inte vem, men efterfrågan finns. Ja, men, jag, jag, jag hänger verkligen med på liksom hur, hur transaktionerna går till. Du har ju skrivit böcker om det här mm. som jag tycker var väldigt pedagogiska. Ja, det är bra. Så att jag, jag förstår liksom själva transaktionen, men jag, jag kan fortfarande inte riktigt greppa vad är det som gör att bitcoin just nu är värt. Vad står den i? 1600 dollar eller 1 en bitcoin? Uh, nästan 1 600 dollar. 19 000, 19 000 dollar. dollar. Ja. <laughs> 2013 nolla, vill jag ha tillbaka dig. En nolla jag saknar. Där. Ja, men, men, är den uppe i 19 nu? Den är uppe mm. i, ja. 19 300. 17, 18, 19. Den har ju svängt lite fram och tillbaka. Ja, det kan man säga. Det, är fortfarande inte det, som, det som jag inte förstår är varför just 19 000 dollar för en bitcoin? Ja, det, Jag förstår inte heller det, för att det är fruktansvärt undervärderat. Varför 19 000 dollar? Ja. Det vet Jag inte. Jag tror att marknaden inte är redo än. så länge och Alla vet inte om att det här finns. Alla har inte förstått det. De tycker att det är komplicerat. Men, men du behöver inte oroa dig. Vi ska dit. Vi ska dit. Ja, men, det är skönt. Det är härligt att höra att du, så, du, du, har liksom, du är övertygad. Men, när du ser på ett år 2020 hur bitcoin det stiger och sen så bara plötsligt faller det liksom 15–20 på en dag, en mm. vecka, och sen så studsar det upp igen. Va, vad är det som händer där i den själva liksom studsen? Hade det hänt i en aktie då hade man ofta kunnat försöka förstå att ah, någon sålde här eller någon storköpare kom in där. Mm. Jag kan liksom förstå den här utbud och efterfrågan mycket mer transparent. Jag ser att Det, är, det finns så många aktier i ett bolag, så precis samma analogi. Vi kan säga att det är 21 miljoner aktier i ett bolag. Mm. Alla de ska bytas fram och tillbaka. så att Jag ser om någon nu då har plockat på sig ett större lass. Mm. Och, och kanske man kan få lite berättat för sig vad den har för tankar och idéer. Med det här bolaget framåt. Men, men... Bitcoin saknar väl lite den typen av transparens eller, i ägarbilden? Ja, det är det. Men å andra sidan, man säger så här, varför är det, varför, vad påverkar the dip på 20 till exempel? Och ofta är det korrelerat idag. Så från, början så, eh, från början marknadsförde vi bitcoin faktiskt som så här, men det här är en okorrelerad tillgång till din vanliga portfölj. så En väldigt liten del bitcoin kan ge dig liksom bra riskjusterad avkastning. Ja. Idag stämmer inte det till 100% för att bitcoin har blivit väldigt korrelerat med den traditionella marknaden. Och det här är till exempel bitcoin zeros fel då för att normala investerare, om man ska kalla dem, ja. kan investera i bitcoin. Ja. Men den gemene investeraren har ju en aktieportfölj. Han, har ju inte, han är inte galen. Att bara ha bitcoin. Det, det, utan att ha Han har ju, han har ju eh, andra saker. Ja. Och den här han är inte du? då? Nej. nej. Den här människan kanske har någon Nordnet-aktie och sånt där liksom, Just det. i portföljen. Den personen, när marknaden faller, gör vad som, en fatfinger. Han trycker på panic button för han säger att han blir likviderad på någon position och behöver sälja av allt han äger. för att täcka den. Där har han också bitcoin. Där har han det här instrumentet som listas. Eller, till exempel det finns, nu man ser Bitcoinindustrin börjar även den ätas in i, i den traditionella finansiella världen. Så du har till exempel I Kanada ett bolag som heter Hive Blockchain, miningbolaget Traditionell bitcoinindustri. Många som kan energi eller, eller um, intresserade av kryptovalutor köper in sig i Hive Blockchain och tänker att ja, det här är liksom en industriinvestering. Men det är en aktie. som ja därav börjar följa den, den traditionella aktiemarknaden. Den har bolagsrisk, ja. men det är den sysslar med som industri i bitcoin. Ja. Precis, så att bitcoin blir mer och mer korrelerat tack vare de här typen av bolag och den här typen av instrument. Den traditionella marknaden. Så när du ser de dipparna så kan det ofta korrelera nu för tiden till eller, eller relatera till saker som ja, men, eh, samma sak som varför den, aktiemarknaden följer i allmänhet. Det kunde du inte förut. Ja. Ja. Men till det ska jag säga att när du ser okorrelerade saker i bitcoin eller bitcoin går upp med 20 ner med 20 så fort du hör någon som säger att det, här, det beror på det här. Liksom, det här är varför det gick upp och det här är varför det gick ner. Det enda man vet är att man har ingen aning. För jag känner att gällande priset, ju mer kortsiktigt, då, ju mer jag lär mig om bitcoin och ju mer jag fokuserar på bitcoin, ju mindre kan jag på priset. Mm. Det, är liksom, det är bara sin egen bäst och den kommer alltid vinna över dig. Du kan inte vinna i längden. Ja. Det är min känsla. Jag kan relatera mycket till aktier. För man kan inte heller veta exakt priset. Du får förstå bolaget och tro på bolagets förmåga att skapa framtida kassaflöden. Och Sen får bara priset spela sin egen roll. Ja. Det är en egen entitet. Verkligen alltså. Men det är, bra att du, det är en bra sak som du säger, att man behöver någonstans bara förstå att priset rör sig. För Så är det på börsen också. Men det är ju såna kraftiga rörelser. Det måste ju någonstans hända någonting som gör det, det, för annars är det lite roulette. Liksom. En dag så kommer jag in och så är det plötsligt 19, ja. 19 000. och sen Andra dagen är det 3. 16 000 eller 3 000. Det är inte utan att man är människa då och börjar tänka oj det här är nog helt nog urblåst. Det köper jag. Och det stämmer att man, det är svårt att hålla bitcoin utan is i magen. Ja. det det är det verkligen Men um, i allmänhet så det som gör att bitcoin är så volatilt lite svårberäknat till viss mån är att Marknaden, eller market cap, är fruktansvärt litet fortfarande. Alltså I princip har Bill Gates mer än vad bit, hela bitcoin är värt. Liksom. Om han vill köpa bitcoin då, mm. och han kanske bestämmer sig det från en dag till en annan, och det är svårt att avgöra när han bestämmer sig för det. Liksom. Då bara antingen kraschar bitcoin eller monar bitcoin beroende på var, var han ställer sig. Ja. Så att än så länge, vi behöver gå upp kanske 50x innan bitcoin kan bli någorlunda stabilt. För att innan dess kan vem som helst inom citationstecken bara går att rubba hela bitcoin marknaden. Ja. Och denna, den aktionen är helt oberäknelig. Därav alla, i princip alla tekniska analyser. eller Man kan bara säga att tekniken är intressant. Vi rör oss uppåt åt höger i, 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 över lång tid, ser det ut som. Men, men vad det står i morgon är liksom helt, obe, ja. helt oberäkneligt. Ja. Man kanske bara får leva med det. Men du säger att bitcoin Marknaden rör sig närmare den eh, liksom andra finansiella marknaden. Eh, om vi bara reflekterar över mars månadens krasch, då föll ju alla mm. tillgångar. framförallt den veckan där. när börsen föll, bitcoin föll, guld föll. Det mesta föll. Mm. Och det var ju för att då, man, man fick panik man behövde cash. Ja. Fysiska cash som man kunde använda. Precis. Eller digitala ja. valutor ja, ja, ja. också. men Pengar ja, för att använda liksom, kortsiktigt. Mm. Är detta positivt eller negativt? Alltså Är det här ett sätt för bitcoin att transformera sig in i den finansiella världen? Eller är det negativt att den börjar bli för korrelerad? Vad skulle du säga? Det här är kul, för du får, du får två olika svar beroende på vem du frågar. frågar man, eh, teoretiskt sett, grundaren Satoshi Nakamoto, så hade han svarat att det här är negativt. för att Han vill bygga ett, ett system som är frikopplat. I första, I första blocket så skrev han in att chancellor on the brink of second bailout for banks. Liksom att, Bankerna är det onda vi måste bort från. Vi måste ha ett separat system. Så ser vissa idag, kryptoanarkisterna. Men många idag ser det inte på samma sätt. De ser det snarare som att um, bitcoin ska ändå bli allting. Vi ska bygga, Det är grunden. Och på det bygger vi ett nytt finansiellt system. Ja. Bankerna kommer Såklart, sättla värde. För bankerna är extremt bra på att hålla värde, flytta värde. Men de kommer bara sättla och hålla bitcoin och sen bygger vi saker ovanpå. L Lån kommer byggas. Eh, liksom, mer mängd än den bitcoin som finns kommer byggas. Allting kommer byggas, men det kommer byggas ovanpå ett, ett stabilt system som är byggt på matematik och enkelt att förstå och validera istället för ett, ett abstrakt system som säger att, att liksom, Nationen får göra liksom centralbanker och det och så vidare. Så att Jag skulle tro att 99 av dagens befolkning som har bitcoin säger att det är jättebra. Ju mer korrelerat... Bitcoin ska bara smyga in i finrummen. Det kallas nästan regulatory capture. Liksom om varenda person har bitcoin så är det väldigt svårt för, för någon att, att reglera och ta bort det. Och det är i princip den strategin som... Strategi är fel ord, för bitcoin har inget medvetande. Men men det funkar nästan som en sak med vetende, att den strategin den har valt att, ja. att jag ska bara smyga in överallt ja. och det gör att folk, att vi långsamt tar över på det sättet. Men den regulatoriska frågan är ju den centrala i sammanhanget. Mm. Den känns lite som det är det som make it or break it. Mm. Alltså att det, det är den stora oron man har att vad händer när världsstaterna går ut och säger att nej vi kommer inte längre tillåta. Bitcoin får existera eller transaktioner får inte ske i bitcoin. Sånt kan ju ändå ske. Ver Verkligen. Vi ser idag, igår tror jag att det var en ny, en ny, um, ett lagförslag som kom från i, i USA som är att uh, Stable Coins, jag tror att de kallar den Stable Act. Stable Coins ska förbjudas i fel ord. De ska liksom regleras på den nivån att alla som använder Stable Coins, ger ut Stable Coins, gör någonting med Stable Coins. Måste be om skriftligt tillåtelse i förväg från myndigheter. Liksom. Mm. Eh, vilket, eh, det, det skulle döda själva... Det här defi, som det kallas. Alltså innovation, alltså Den innovation som sker i krypto, att det är fritt och öppet att innovera försvinner ju då. Ja. och Det de gör där det är att de säger... Alla som ger ut liksom, och det som rör stablecoins men de säger inte alla som, all krypto i hela industrin. Och anledningen tror jag är att i princip alla har gett upp. Bitcoin går inte att reglera. Eller det finns ingen att, det finns ju ingen att reglera. eller liksom, Det bara är där. Det är bara som ett nytt internet. eller ett nytt, Det bara finns. Det, bara, det kommer liksom <laughs> outlive us all. Uh, så men, som internet är? Ja. Även om Kina säger att du kan inte vara inne på vilken sida som helst så kan du ändå via en VPN vara exempel. inne på vilken sida ja, precis. Ja. Men stablecoins kan du göra det med. Du säger att nej men du är ett företag. Du får inte ut stablecoins. Och Då säger företagen att men, okej, men då ger jag inte ger ut stablecoins. Men du kan ju inte säga att du får inte får ge ut bitcoin. Det bara är här. Du, vem ska du säga det till? Liksom? Satoshi? Så att därav så tror jag att reglering kommer. Men jag, jag tror att bitcoin har passerat punkten då reglering är användbar. Eller reglering på bitcoin är relativt tandlös tror jag. Okej. Okay. Men vad, är, vad är de reella riskerna som du ändå bevakar? Alltså, Bitcoin kommer ju i många olika konstellationer. finns hela den här Det som håller det levande, mm. som verifierar allting. Du har minerserna. Kan det vara någon miner som får för mycket inflytande? Kan, kan man liksom i nordsystemet på något sätt... Mm. Det vad, finns, det vad är riskerna, Så, som du ser det? Liksom. Precis. Alltså, jag skulle säga fortfarande, den största risken... Även om den är relativt handlös, tror jag, är reglering. jag, tror reglering. att Teoretiskt sett kan alla nationer i världen gå ihop och säga att det blir ingen bitcoin. Liksom. Och Då går bitcoin ner till en sorts svart marknad och så är den där tills, tills regeringarna ger upp och sen kommer den tillbaka. Mm. Men den, den aktionen kan ju hända och det kommer påverka priset extremt mycket. Så det är väl största påverkan på priset skulle jag säga. I övrigt så, så finns det ju självklart teknisk risk. Det kan finnas en bugg som gör att det är liksom, eh, någon jätteissue. Eh, det finns självklart. Men Fördelen med ett öppet finansiellt system på ett sätt är att om någonting sker, eller om, vi, om några vill gå höger och några vill gå vänster exempelvis i, i hur utvecklingen ska ske, då kan man liksom välja som användare. och Det har hänt tidigare att i princip alla företag ville gå höger och alla användare ville gå vänster. Och så fick marknaden avgöra. så då gjordes, Två coins stämmer inte, det gjordes inte, men på, på liksom futuresmarknader och, och, och Tre, ja, överallt så gjordes två marknader som sa det här är nya coinet, det här är gamla bitcoin. Liksom. Ja, och Det här var den här forken ja. till bitcoin cash. Ja, precis. Ja. Och då, då liksom Ja men då, då gör vi två kopior. Vilken är mest värdefull? och Den ena kraschar 99 och Den andra ökar. istället. Ja, men Bra. Marknaden har valt det här spåret. Jag tror det händer med mycket. Så säg att en bugg sker. Ja, då kommer det att ske två kopior. En som har buggen kanske och en som inte har det. och så vidare. Så vidare. jag tror marknaden, jag tror Lustigt nog så är det som en levande organism som har ett um, sätt att, att försvara sig och förändra sig. Så att Bitcoin är ju inte statiskt på det sättet, utan utvecklas konstant. Och det gör tror jag att, att det överlever nästan vilket hot som helst. Um, jag personligen har ingen större oro för, för att bitcoin ska försvinna. Eller, eller, ja, nej, som men sagt, Det kan du inte ha om du är så övertygad. Nej, Då har du inte nej, varit så övertygad. Sen är jag extremt partisk. Jag jobbar med att sälja bitcoin, så mig ska man inte lyssna på i frågan. Men liksom, det, det, ja. Men ändå så är du här och, ja. och pratar om bitcoin. Ja, precis, precis. Jag kan inte göra något annat. Nej, men, nej, men det är ändå... Det är ju fler än du som bara är, är så pass övertygad. och, och det, det intressanta här är ju ändå nätverkseffekten. Det är ju, den bitcoins, det är ju den stora styrkan med bitcoin. Man var först, man har flest användare, mm. man har störst market cap. Finns det någon sån här potentiell att det kommer in, säg ett libra eller mm. nu ett diem mm som ska försöka ta över. Kan det inte finnas sådana saker? då? Jo, och... Luna Storm var ju före Facebook, men de blev aldrig så stora som, eller MySpace. Ja. Ett bättre exempel. Nej men Det är sant. Det, är sant. Och, men det, det fina här är att, att vilket coin som vinner ur ett rent objektivt perspektiv eh, spelar liksom ingen roll. För att antingen så, så kommer ett finansiellt system som ger människor mer finansiell frihet. För, för det är som grundstenen i bitcoin, varför det är så intressant och varför det är värdefullt. Det är inte för att priset ska gå upp. Det är för att Sitter du i Venezuela idag till exempel så kan du inte köpa mat och medicin för dina pengar. för Du får inte ta ut dem i landet, för det kallas kapitalflykt. Och i landet så finns det inte för att det är slut. Så vad gör du? Du kan mina bitcoin, köpa saker med bitcoin utanför landet, få det hem, tillbaka skickat och så har du fått tag i din mat och medicin. Mm. Det går liksom inte att stoppa. Så att även om det, det fina med det här finansiella systemet är att, att det ger mänskligheten en chans att gå tillbaka när... Um, eller individen en chans att gå tillbaka när till exempel de, de central makt, liksom en centralmakt har för mycket kontroll och inte sköter, sin, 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 sköter sig korrekt. För I Sverige så är vi inte oroliga för det. Där kan man ha pengar på banken för att man litar på systemet. Mm. Men om Sverige börjar missköta sig så finns en utväg för befolkningen. Och Det är ganska fint. Om Libra löser det, eller något annat coin löser det, det det är lika bra. Det spelar liksom ingen roll. Sen tror jag inte att det kommer göra det. för att Bitcoin har ett så extremt stort försprång på alla andra valutor i både market cap, och, och mind share, och, och liksom utvecklingskraft, hash rate, allting. Samt att om du startar via ett företag, då kommer det plötsligt en stable act och säger att nej men du får vänta nu, så ni får inte göra så här och så vidare. Och då kommer ju till exempel Libra inte kunna lösa situationen i Venezuela för den venezuelanska regeringen säger att ni inte får lösa situationen. Exakt. Så därav tror jag att det spelar ingen roll om det kommer något annat kommer som löser situationen. Det är bra, men jag tror inte någon gör det. Men har, har du studerat Libra en del? Jag tänker att du läser på ganska mycket om sånt här ändå. Mm. För det är ju Facebook som backade där, men sen var det många andra företag också som gick med. Nu försöker man ju då, fick man hör höra här att det skulle försöka byta namn kanske till någonting annat, bara för att minska den där associationen till företagen. Mm. För det är ju ändå någon form av stiftelse i Schweiz som ska driva det här. Mm, mm, mm. Vad va, va tror du om det projektet, eller den typen av projekt? Alltså, att ja. redan etablerade liksom, samhällsaktörer går in och stöttar? För jag tror att Alla kan gemenas över att vi har kanske en utmaning i det finansiella systemet. Mm. Att vi, vi börjar liksom frånkoppla värdet pengar till liksom antalet pengar. Så att det mm. det liksom kan medföra lite problem. Så att denna gång många är ganska medvetna om, Men bara lösningen, där råder lite ovisshet. Ja, jag tror att vi kommer se den typen av uh, strukturer komma. Och jag, jag tror, jag, och jag tror inte att det är något dåligt. Um, för för ena gång, jag tror jag att man ska, man ska se utifrån vad, vilka problem försöker vi försöker lösa. Och, till exempel, Som svensk och med, liksom, så är man väldigt glad att vi har ett stabilt samhälle som ja. fungerar. Och Det är väldigt skönt. Sen, sen tycker jag personligen att det ska finnas en utväg för befolkningen och det finns i form av bitcoin. Om, Företag kan gå ihop i mitten här någonstans och säga att men, vänta, vi kan göra som banken ungefär gör, eller centralbankerna gör, men vi gör det lite effektivare. Men fortfarande reglerat. Det det är jättebra. Det med Då får ju befolkningen bara ett mer effektivt sätt att hantera saker eh, som fortfarande är liksom, lagligt och korrekt. Ja. Så Det är nog bara bra. och det tror tror jag Jag kommer komma. Jag tror att eh, Med tid så kommer myndigheter ge med sig och säga att men, vi kan ha tillräckligt bra liksom, koll på KYC AML för att företag ska få ge ut pengar. För att de, de kan spåra det på rätt sätt. De, de, de känner sig trygga med det. Mm. Så att jag tror att det kommer. Jag tror bara myndigheterna måste få lite tid att, att vänja sig vid tanken. Ja. Och jag tror Bitcoin eh, pushar på den agendan ganska mycket. Jag tror inte att vi hade varit här idag om inte Bitcoin hade lanserats exempelvis. Säkert. En, en tanken som slår mig är ju fördelningspolitik. Mm. Det funkar ju med kronor eller dollar. Liksom, du har en stat som äger en valuta. Den valutan sen då cirkulerar, och sen ju flitigare man är... Man startar företag, Kan bygga produkter och tjänster som säljer saker Där man får in den där valutan. Mm. och så blir man belönad. Men sen har vi ju massa olika typer av fördelningspolitik. Vi har löneskatter, vi har andra typer av bidrag och mycket, mycket mer. Mikro och makro som gör att liksom saker planas ut lite i samhället, mm. som gör att vi känner den där tryggheten i Sverige. Sen kanske man kan tycka att äh, vi skulle behöva mer trygghet eller bättre sjukvård och så vidare. Men ja. vi har det ändå ganska bra. Verkligen. Vi, vi har ett bra fördelningssystem. Sånt kommer ju inte funka om du inte som stat kan kontrollera och beskatta bitcoinen. Ja, men här, här är ju en... en um... Uh, liksom en uh, situation som det uppstår. En intressant situation. Här. För jag tror på ett plan tror jag att bitcoin lägger sig som grund så att du kan skicka bitcoin till varandra. Du kommer kunna skicka, stater håller bitcoin och kan skicka bitcoin och så vidare. Precis som de håller guld exempelvis. Men som du säger, man vill ju att... Eller många, vi har ju ett samhälle idag som de flesta är relativt nöjda med och man vill ju behålla det. Um, så staten kommer ju behöva ha en, en finansiell... Någonting som de kan ge ut själva. Ja. för att annars kommer de inte kunna, de kan inte bara beskatta till sig tillgångar. eller Det är inte lika effektivt i alla fall som att kunna ha inflation exempelvis. Så Det tror jag fortfarande kommer finnas kvar. Jag tror inte att, stater kommer, jag tror inte att världen kommer gå över till bitcoin bara. Nej. För det är en annan grej. Jag tror att systemet kommer byggas ovanpå bitcoin. Men vi har under tusentals år kommit fram till att låneverksamhet är effektivt. Skatteverksamhet är effektivt. Liksom Räntor, intäkter. Den här typen av struktur är ett jätteeffektivt sätt att driva ett samhälle på. Mm. så vi kommer inte, Det kommer inte bli att bitcoin tar över och plötsligt är vi anark alla anarkister och ingen har barn på dagis. Liksom. Mm. Så, så, så funkar det inte. utan Vi kommer ha ett precis likadant samhälle som vi har idag, och möjligt mer effektivt. Och Myndigheter kommer bara ha lagt bitcoin som grund för att det är ett ganska bra sätt att skicka värde mellan nationer. exempelvis. Ja. Så Jag tror inte att det kommer bli en större påverkan där. En separat diskussion är hur... Nu höll jag på att svära. Det får man inte göra. Hur beskattar man bitcoin? För Jag som individ är snäll. Jag kan säga till myndigheterna titta jag har sålt bitcoin. här. Och så är jag snäll och så så är snäll jag skattar mm. Men om vi har ett skattesystem som baseras på att folk är snälla det kommer inte hålla. Ligger, nej, det kommer inte att hålla. Så vi, Det här behöver lösas. Hur, hur man beskattar bitcoin, det vet jag inte. Och Jag är inte säker på att det någonsin går. För att Bitcoin kommer alltid kunna bygga obskyra lager ovanpå som säger att ingen ser dina transaktioner liksom, teoretiskt sett. Och så vidare. Så att jag är inte säker på att det är där man kommer behöva beskatta. Det är möjligt att du behöver sätta skattestrukturen på ett annat sätt. Att du beskattar exempelvis att du beskattar fastigheter eller någonting mer rejält som du faktiskt kan mäta. Men, men det här är en diskussion som behöver tas för att jag tror inte någon har ett bra svar på hur framtiden ska beskattas. Nej. Sen är det inte säkert att det är så strukturen kommer vara heller. Med, med Universal Basic Income så blir det nästan att, att en stor del av befolkningen inte har liksom en lön att beskatta och så vidare. Så, att, så att strukturerna bör verkligen ses över tror jag. Ja. Och, och bitcoin måste vara en del av den diskussionen för att den bara finns där. Den kommer inte försvinna. Deal with it, liksom. det, det känns ju Väldigt ofta när man landar i en diskussion kring Bitcoin och bitcoins framtid så att den påminner ganska mycket om guld. det fysiska guldet för sig 100-200 år sedan. Det, är fortfarande, det var inte okänt då, men det var då man började kanske få lite mer avancerade maskinerier som man kunde gräva upp det där guldet och man insåg att det finns massa i jordskorpan. Mm. Och, och det där visste man inte riktigt vad man skulle göra med, men det var tydligt värde. för det hade man haft över lång tid sen mm. tidigare. Och, och, och Bitcoin känns som att det ska typ fylla den funktionen. I alltså guld idag finns ju. Det är Ingen som betalar med guld, men vi, vi liksom tillskriver det ett värde. Ändå. Centralbanker sitter och håller och ruvar på det mm. som en reserv. Man skulle hypotetiskt kunna köpa ut lite guld fysiskt förmodligen kunna gå och byta det mot någonting. Mm. Du kanske inte kan byta det mot ägg, i matbutiken. Nej, men, men blir det riktigt riktigt illa så kanske någon ändå skulle var villig att acceptera det som något form av betalningsmedel. Det är möjligt. Och, och det är möjligt. typ så man ser bitcoin framöver, fast det är en mer digital variant. mycket mer transparent. Ja. En gång kunde ju staten gå ut och bara konfiskera allt guld. Ja, Men Det var inte så länge sen. Och det var inte så länge sen. Vår valuta har varit backat av guld, mm. och ibland har det inte. varit backat av guld. Och det har varit backat av andra metaller också. Precis. Så att det, det, Man kanske kan tänka sig då att bitcoin ska fungera på något form av liknande sätt. Ett, ett alternativt värdebevarande, en värdebevarande tillgång. bara. Som ja. Om någonting nu händer så är det bara en opt-out ur den här världen. Men så länge världen funkar och, och verkar liksom, så är vi ganska nöjda med det. Ja, jag, jag tror det. Och det, det är liksom, jag tror de flesta hade varit... Jag, jag tror, tänker man tillräckligt länge på det så tror jag att man kommer fram till samma slutsats. att ge alltså mänskligheten i allmänhet- tror jag är god. Jag tror att Ger vi bara människor mer frihet så kommer de göra bättre saker. Man måste inte reglera bort varenda frihet som finns för att de kan göra någonting fel. Och, och det, tror jag är, det tror jag är ganska viktigt att ha som, som grundprincip. Och Jag tror bitcoin löser precis den situationen. Den gör bara att människor beter sig väl och, och betalar sin skatt så länge samhället fungerar. Ja. Men man måste också ha en möjlighet att fly. Sen är det är lite Sen om, om, om man går tillbaka i tiden så finns det många tillfällen då man skulle velat ha en bitcoin-möjlighet för befolkningen. Om man tar judarna under andra världskriget. eller någonting. Det är klart man vill att de skulle kunna teoretiskt sett ta sitt pick och pack, det, liksom, köp bitcoin, ha bitcoin i huvudet när de flyr landet ja. istället för att behöva liksom, ta med sig guld som kan bli konfiskerat på vägen. Så att, Jag tror många bara instinktivt vill ha bitcoin här som, som safety valve. Ja. Men man har inte man har inte vant sig vid tanken. bara. Men det kommer. Men ett ett problem, ett hypotetiskt problem jag kan se då om vi bara fortsätter och liksom låter oss hypotisera i den där analogin att bitcoin kanske blir en form av alternativ opt-out... Jag ser ändå så här i efterhand en fördel med att staten konfiskerade guld för att då har vi ingen enskild individ och organisation som kontrollerar alldeles för mycket alternativt värde. Mm. Just nu har vi ju inga stater som kontrollerar särskilt mycket bitcoin. Vad vi vet i alla fall. Ja, nej. Utan Det finns ju väldigt många individer och organisationer som kanske har andra syften än demokratiskt framröstade. Mm. Det kan ju bli ändå lite problematiskt om de får väldigt mycket mer inflytande. Eller problematiskt ur mina ögon ur som om vi har en demokrati vi röstar fram. Mm. hur saker ska funka idag. Men det kanske inte kan ske då om någon annan icke-demokratisk organisation äger Bitcoin. Teoretiskt sett kan det absolut hända. Alltså vem som helst kan ju hålla bitcoins. Organisationer kan mycket väl hålla bitcoin. Och Skulle det bli en värld där vi har liksom, det blir i princip privata arméer som är finansierade av eh, ja. rogue states och så vidare. Ja, den problematiken blir en sorts eh, värld som kan ske. Men, men den strukturen hade de ju teoretiskt sett lika gärna kunnat ha genom att hålla guld eh, eller liknande. För att ja. Om de är en rogue state, som är en militär som inte man kan ge sig på, då kan, då kan de hålla vilket värde som helst. egentligen. Men, men absolut, det finns ju... Mer frihet till folket betyder mer möjliga liksom, potentiella negativa utvägar också. Det, det är klart. Det, det jag var lite inne på, för att försöka liksom pick your brains lite om du har reflekterat över det här... För när jag tänker på dig så tänker jag liksom, det är bara bitcoin Det är det är som är det enda alternativet. Och jag tror att Se det som om guld... nu säger jag inte att bitcoin är guld, men Om man bara låter oss liksom leva i den där hypotetiska att det kommer utvecklas ungefär likadant. Mm. Guld tror jag är bara ett, det är ett av många guld. Mm. Alltså vi ser på det som the outcome, men inte liksom hela processen. Det finns många andra metaller som är mycket mer rare, mm. som håller mycket bättre än guld som hade lika väl kunnat vara bättre lämpade, mm. men guld av någon bara... Slumpmässig okay. anledning blev det som vi accepterar som guld idag. Mm. Alltså har ett högre status. För Det är ju egentligen bara en metall. Och det finns väldigt många andra sådana. Men, men just guld blev guld. Mm. Vad är det som gör att bitcoin kommer att bli nästa guld? så att säga? Det kan ju, diversifierar du dig, eller är du helt övertygad? Nej, ja, nej det, det, de är helt korrelerade. så Att diversifiera, diversifiera sig till någonting som är mindre säkert men lika korrelerat är nog bara dumt i min mening. Ja, utan ja. Har, Ska du in i marknaden så har du bitcoin. Punkt. <här> Punkt. <här> jag, är, <här> okay. eh, jag är en gammal sur bitcoinare liksom i, i moderna defi ethereum-världen och det accepterar jag. Jag, vi har, jag har annorlunda syn mot, mot många som är nyare in i gamet. Men eh, generellt sett så tror jag att om man tar till exempel... För det första får du fortsätta spåret bara på, på vad som händer om, om bitcoin blir det och eh, någon organisation får kontroll över det. så ligger, Om, om den organisationen har för mycket makt så ligger vi risigt så Det som behöver ske och som kommer ske är att institutioner köper in sig i bitcoin och sen börjar nationer köpa in sig i bitcoin. Likaså mining. Du kommer inte vilja ha... USA kommer inte vilja att Kina kontrollerar bitcoin. Så de kommer ha mining operations till ja. exempel för att de, de liksom, de vill ha, det måste vara jämnt. Det måste vara kontroll. De kan inte kontrollera det finansiella systemet själva. Så jag tror att med det här Regulatory Capture då, så kommer hela världen liksom bli en sorts... Um, alla kommer vara kopplade till det här nätverket uh, och själva jobba med det och se till att det, det hålls säkert. Men varför då? Och av alla de här nätverken, då, varför då bitcoin? Mitt resonemang är att det var liksom först och har all det fick i princip tio års försprång. Och Det har gjort att det finns inget alternativ idag som är lika säkert och som har eh, lika mycket hashpower bakom sig, alltså eh, datorkraft. Ja. <laughs> och Grejen är att det behöver inte vara det bästa. För det finns ett praktexempel på ett system vi använder idag som inte är det bästa, men som vi aldrig kommer att gå ifrån. Hur bra nya system vi än gör, och det är internet. För internet är byggt på liksom, teknologi från 70-talet. Sen dess har vi kommit på bättre grejer. TCP, IP är inte världens bästa teknik som vi aldrig hittade en bättre lösning på. Så, så fungerar det inte. utan Det bara råkade bli det sätt vi gör saker på. Och Sen sa vi men oh, det är så jäkla dåligt. Vi kan ju inte skicka... Alltså, mejl tar timmar att skicka och så hittar de en lösning. Ja, men det är så jäkla dåligt. Vi kommer aldrig kunna skicka bilder. och så löste de det. de Vi kommer aldrig kunna skicka filmer. Och så löser de streaming. och så löste de det. För att de med en, en stabil grund och ett, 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 ett um, fundament som alla vet hur det funkar, om man inte behöver fråga någon om lov att, att innovera på, mm. så bygger du bara nya saker ovanpå som löser nya problem. Bitcoin har redan blivit det fundamentet. Så Vi har redan börjat bygga liksom, hur många startups, och projekt och innovationer som helst på det här fundamentet. Att alla de bara plötsligt skulle byta till ett nytt fundament är redan för sent. Ja. Möjligtvis 2011 om det kommer ut någon ny coin då. Möjligtvis. Men, men 2012 är det för sent liksom. ja. och vi är 2020 nu. Och Det här är ju vad vi inom aktievärlden kallar för konkurrensfördelar. Det är nätverkseffekt, det är switching kost. Mm. Eh, kan du berätta om några sådana innovationer som byggs på bitcoin just nu? Bolag som byggs på det och så vidare? Absolut. Det första jag skulle vilja säga är ju att det som är, det som är kul att se är att hela, hela nätverket blir in i den traditionella finansiella världen. som sagt, så att, Där är en innovation, att vi faktiskt får vara med med, med de stora spelarna. Vi får handlas på era, era fina handelsplatser. Liksom. Ja. Det är en extrem innovation. för att Det har gjort att ett liksom, öppet finansiellt nätverk har betalt människor, för det gör den med, med att den har inflation just nu bitcoin, mm. för att innovera. Så att, de, så att de, de människorna kopplar upp bitcoin till det traditionella finansiella nätverket. Liksom. Så Den innovationen är enorm. Skulle jag säga. Det finns futures-marknader och, och liksom handelsplatser som jättemånga handelsplatser har ju ger kunder någon exponering mot bitcoin idag. Ja. Och det, det är enormt. Utöver det så görs ju tekniska innovationer. Som att till exempel nätverket görs... Eh, vi kan skicka mer information för mindre storlek. Eller vi kan skicka liksom på, på med, se, se, liksom göra eh, nätverket säkrare för framtiden om kvantdatorer skulle komma. Den typen av innovationer görs. Inte jättesexigt, inte jättemånga bryr sig, ja. men, men det görs många sådana innovationer. Men finns det något verklighetsexempel? Finns det något bolag eller någonting som är liksom handfast som man kan ta på, mm. som bygger på bitcoin? Absolut. Eh, eller bo, då, ofta bygger man eh, Ofta bygger man då öppna nätverk. Det är sällan ett, ett stängt bolag har byggt någonting på bitcoin som alla går till. Det går lite mot liksom principen av bitcoin Utan Man går ofta till öppna lösningar som, som, som de har byggt och som andra kopplar sig på. Så det, det kändaste exemplet som jag skulle säga är något som heter Lightning. som är, Bitcoin tar ju 10 minuter att skicka och kostar idag ganska mycket. Så 50 spänn eller någonting. Att skicka en bitcoin-transaktion. Det är inte jättebra om du ska köpa en kaffe. Nej. Så då kan man gå tillbaka till den här internetanalogen. Vi kommer aldrig kunna köpa kaffe med 50-kronors transaktioner. Liksom. Nej, det stämmer. Så det som man har gjort är att man bygger nya nätverk ovanpå då, som är till exempel Lightning. Och Lightning funkar som så att jag kan skicka en transaktion till dig direkt. Och Det här behöver inte då settla på blockkedjan förrän vi är färdiga. Så att vi kan skicka du, tusentals transaktioner till varandra. Och Sen i slutändan kommer vi fram till att bra, men då behöver vi göra en transaktion som sätter på så här mycket. Den behöver sedan kosta 50 spänn för att skicka in i blockkedjan så vi vet att det skedde. Alltså typ ett swish. Mm. Typ ett swish. För ett swish är egentligen bara- du, Pengarna har faktiskt inte flyttats över i realtid. Exakt. Det är bara att bankerna kommit överens om att ja, vi vet att vi ska skicka. Ja, Svart låda och centralbanken. Ja. Det är bara någonting i slutändan. Yep. Det här exakt, effekten skickas. När, exakt samma. När vi har exakt en samma. Oh, okay. Den innovationen till exempel är ju, är ju en typisk sån innovation som säger att det här är ju fan vad dåligt nätverket är. Det är, ja. är svårt jag bara för det. Men, men, uselt. Vi måste lösa en bättre lösning och så bygger vi det ovanpå. Sen finns det massa andra liknande system folk försöker bygga. Men Lightning är det första som det är det största hittills tror jag, som, som som verkar ha någon typ av, av um, användning. Jag tror att vi kommer få se det då i mobilerna så att man kan betala via Lightning för att köpa ägg på Ica? Det här svaret är alltid... Folk brukar bli så sura på mig när jag säger saker sånt här, men alltså, ger det 20 år. Okay. <laughs> jag vet, jag vet. Jag vet. Ja, exakt. Och grejen är som så att vi liksom, om internet var 70-talet ja. och så har det gått 10 år. då är på 80-talet. Hur bra var internet då? Fortfarande ja. sämst. Skitdåligt. Bitcoin är där. Vi, vi, liksom, vi är på 80-talet i ja, form av vad vi kan göra. Så ger det 20 år alltså. Och 20 år är inte jättebra heller. För då, då är 2000-talet. Det är inte heller jättebra, men det är bättre i alla fall. Så om man ska vara helt krass i ja. 30-40 år. Där någonstans börjar det bli riktigt schysst. Ja, men för vi är ju nu 40 år senare. För då hade vi ju vid 00-talet. Då var det, fanns det en massa onlinehandel och så mm. vidare. Men det visade sig att ingen kunde använda det där. Logistikproblem och så vidare. Precis. Så att där gick vi... ner och sen nu eh, 20 år efter IT-bubblan ja. är ju onlinehandel allting. Ja, så ge det, men ge det 20 år. Men det är därför också så här. Det är inte bråttom på det sättet. Jag tror att det är vi. jag tror att bitcoin har gått upp. Ja, det nu är, 2,5 två, två, två miljoner gånger eller någonting sen, sen starten. Och jag tror att vi ska upp en bit till. Och på 20 år så kan det nog... Alltså det är inte bråttom. Liksom. Vi, ska inte vara, vi ska inte ta över världen nu. Det är, inte, det är inte det som är systemet. Man bygger inte någonting och sen tio år senare så är det, är det världsherravälde. Vi är tid, extremt tidiga in i någonting. fortfarande. Ge det ger oss 20 år. Innan vi ska avrunda... för Jag ska bjuda tillbaka dig om 20 år. så ska vi resonera ja. hur det har gått. Men om, för nu, du säger liksom på det sättet som att det har gått upp 20 miljoner gånger pengarna. Ingen var där och köpte den första transaktionen. Ja, någon var i Det jag fattar ja, jag. Det är nej, väldigt nej. få. Du var absolut inte där, nej, nej. så du har inte sett 20 gånger, miljoner gånger pengarna. Jag vill bara inte att man ska tänka att aha, om 20 år då kommer jag få 20 miljoner. gånger pengarna. Nej, det, det är ju ganska osannolikt. Ja, men det, absolut, för att... Om du kommer att få två gånger pengarna på 20 års tid, kommer du vara besviken då? över hur dina bitcoin har utvecklats? Nej, för en bitcoin är fortfarande en bitcoin. Alltså det viktiga för mig är att en bitcoin är en bitcoin. Sen vad kronan gör mot bitcoin är i princip helt irrelevant för mig. Sen är det är ingenting jag... du kan kontrollera i alla fall. Nej, men och sen vet jag att era lyssnare mäter säkert saker i svenska kronor fortfarande. Ja. Eh, det är liksom inte relevant egentligen, utan i längden så är en bitcoin. Är en, en bitcoin. bitcoin. Ja, precis. Ja. Så att, men du, du kommer ändras. Det är ingen fara. Ah, okay. eh, men, men det tar lite tid bara. Ja. Så att så länge en bitcoin håller sig mot en bitcoin är jag nöjd. Det jag inte vill ske på 20 år är att vi säger att vi gör 5 miljoner till bitcoins. Och så blir det inflation, hur ska den fördelas och så vidare. Då är vi tillbaka. Då är det plötsligt liksom centralstyrt. Ja. Då, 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 då är det i princip kört. Så länge en bitcoin är en bitcoin så är jag supernöjd. Härligt. Du Kristoffer, Jag ser fram emot att höra om 20 år och se hur det här har utvecklats. <laughs> absolut, absolut. Vi kanske råkas på vägen där innan också. Ja, det är möjligt. Det är möjligt. Du, stort tack för att du kunde komma tillbaka till Sparpodden. Tack, och tack. Jag vet inte om vi blev lite, klar, lite klarare, men lite i alla fall fick jag mer information och insikt i hur det funkar. Jag är fortfarande Det är mycket som jag inte förstår, men det ligger nog mer hos mig än hos Bitcoin. Köp Bitcoin och testa lite. Du kan köpa för 100 spänn. Liksom. Skicka runt, prova. Det är så man lär sig. Tappa bort dem, det är viktigt också. by the Aj då. Ja. Det är så man lär sig. Det är tekniken som är den häftiga. Det är det som verkligen är revolutionerande. Mm. Det, är jätte, det är jättespännande. Tack. Kristoffer, tack så mycket till er lyssnare. Ni vet att vi hörs igen som vanligt nästa onsdag. Ciao! Hej då!